John Grogan är en journalist och också en författare som har skrivit den här boken, Marley och jag. Undertiteln är Livet och kärleken med världens värsta hund. Och när man har läst den här boken så tror man honom. Huvudpersonen, det är alltså Marley. Och Marley, han är ju en reggae-artist. Reggae-musiker. Och det namnet kommer John och Jenny som är hans fru. De kommer fram till det när de ska välja namn. Det är så viktigt. Och det här är ingen hundbok egentligen, utan det är en biografi som handlar om John Grogan. Men när man läser boken så handlar det väldigt mycket om den här livliga och glada hunden som är en labrador retriever. Den kommer in i familjen med buller och brak och det är världens snällaste hund men också världens värsta och livligaste hund visar det sig. De vet inte så mycket om hunduppfostran och dressyr. John Grogan, han anmäler sig till alla sorters dressyrkurser och uppfostranskurser för att det kommer att krävas när den här 45 kilos hunden bullrar fram i familjen. Speciellt när frun Jenny är gravid och har småbarn hemma, då är det nästan så att de måste göra sig av med hunden. Så att John, han gör tappra försök på dressyrkurser, men det är knappt att det går att få fason på den här hunden. Det är många skratt och många roliga situationer som man känner igen sig i om man är hundägare. Så småningom så flyttar de från Florida där boken har sin början. Men sen flyttar de till Pennsylvania och bor ute på landsbygden där livet blir roligare för hela familjen och framförallt för Marley som har skogar bakom knuten. Jag hade mycket roligt när jag läste den här boken och jag vill varmt rekommendera den inte bara till hundägare.